Det är dags för ytterligare en fredagsfinal här på Idol i Stockholm och Spånga. Det är hittills två tjejer som har åkt ut. Frågan är, kommer den tredje att åka ikväll? Eller blir det för första gången i år en kille som tvingas lämna tävlingen? Scenen har ni precis här bakom mig. Temat ikväll är divor. Spännande blir väl det. Vi får se vem som åker och den kommer jag prata med 22.50 och också med Idoljuryn och såklart programledarna Gina och Per. Vi ses 22.50 igen här i Expressen TV.